det är en reklamfilm. Det är, nej, men det är jätteroligt, verkligen. Det är speciellt eftersom jag ska spela lite bad boy. Det är, ja, det är en dröm jag haft ända sedan jag var liten. Skönborsle. Hörru, vad ju, nej, du ska ta en av familjens tandborstar. Jag har tagit en annan tandborste. Ja, tack. Jag kan ju inte ta familjens tandborste. Ja, välkomna till Fuskbyggarna, programmet där vi städar upp efter fuskbyggare med hjälp av andra fuskbyggare. Ja, och den här är ju dåligt fastsatt. Ja. Ja, så här får man ju bara inte hålla på. Nej. Okej, så här är det. Svenska skolan mår bra. Inte eleverna eller deras föräldrar eller lärarna. Sen blir ju betygen bara sämre och sämre. Är du på väg någonstans med det här? Nej. Använd det tjuvarna tyckte var för värdelöst att stjäla. Ja, jag hade till exempel ett härligt mustigt grytunderlägg kvar. Och limma bitarna i ett fint mosaik. Ja, akta fingrarna. Du, nu lyssnar du på mig jävligt noga. Det finns inga alternativ. Jag går på diet, jag tar en LCHF-pizza. Lök, champinjoner, hamburgare, feferoni. 15 minuter en kvart. Om så här då, att om jag ska börja med att köra en dragning då för alla. Jag är ju rätt van vid att leda stora grupper då, så att säga då. Men... Ja, nu är det som har byggt det här jävla missfostret i Fågelholk. Det är jag. Du, Polen, Golonka, vi betalar dig 2 mellis i timmen. Det är en standardlön för små talkade polacker utan frisyr som du. Och så kommer du med det. Nej, jag har varit och köpt oliver. Får du? Håller på att lansera ny olivolja. Fan vad gött. Men försäljaren drog vapen mot mig. Jodda. Vi var på oliv och död. Nej, du skojar med mig. Hallå Glenn. Hallå Glenn. Hallå Glenn. Hallå. För att ta reda på mer om vad drömmar är så ska vi fråga vår egna Ask Jeeves. Lite smal referens kan jag tycka. Inga referenser är för smala. Edvard Blom kan ge oss en crash course i vad drömmar är. Jag är inte främmande för dödsstraff. Vänta, så du är alltså för dödsstraff? I skolan tror jag det kan vara bra. Man måste känna att man har gjort fel. Ja. Då säger vi tack så mycket för det, Jan Björklund. Ja, varsågod. Nej! Ja, hörrni, här står jag i min hall och bara njuter. Och det är varmt och det är härligt och någon har kissat precis utanför dörren. Nej, men jag är en person som älskar människor. Det gör jag verkligen. Även om jag tycker att homosexuella kan vara lite avvikande. Jag tar tillbaka, förlåt. Simon Selmelöv. Oj, vad mycket blod. Det var allt för ikväll. Nästa vecka då ska jag hjälpa familjen Gustafsson och snickra ihop ett sånt här trappräcke. Vi ses då.